I julklapp önskar jag mig en databas som samlar alla antika inskrifter. För det finns nämligen över 1 miljon bevarade på latin och på grekiska. De sträcker sig från graffiti till juridiska dokument, från offentliga byggnader till gravstenar. Inskrifter är ovärderliga som källmaterial, inte bara för historiker utan också för språkforskningen, eftersom de skildrar förändring i uttal, grammatik och olika dialekter. Inskrifterna finns idag samlade i över 2000 olika publikationer, så en samlad databas skulle underlätta enormt för forskningen, öka vår kunskap om det förflutna och därigenom möjliggöra att vi kan ställa de stora frågorna om människans livsvillkor och vår egen samtid.